What? Kör. Och då har vi igång dagens första kvallopp i kategori A. Det är alltså Amorillo Doll med Tootsie Joy Sommer och Smeden Stalet med Malva Johansson som vi ska lotsa runt här i 1140 meter och som förhoppningsvis då ska leda fram till att dessa två hästar sedan kommer att vara startklara för kommande lopp. De är inne här i den första kurvan och det är då Amorillo Doll som håller ledningen för Smeden Stalet som ligger close till ryggen. De är nu inne alldeles strax på den bortre långsidan och de ligger fortfarande efter varandra när de går in och har sprungit en tredjedel cirka av loppet. Vi ska se här om vi kan få några preliminära tider här när de passerar med 500 meter kvar. Här är ju två hästar som har sprungit snabbt. Amorillo Doll har ett rekord på 29,6 och Smeden Stalet så bra som 15,7. Och vi kan se här att de sista 500 metrarna här har gått på ungefär 2,50. Så är de då inne i den sista kurvan här. Och de ligger fortfarande då med Amorillo Doll, Tootsie Joy Sommer, med Smeden Stalet och Malva Johansson i rygg. Men där går Malva ut. När man då kommer och så blir det som ett lite tävlingsmoment här när man går in då på upploppsrakan. Men det viktiga här är självklart att klara kvaltiden. Och så känns det som att de ökar lite grann här när de är inne på upploppet nu. Sida vid sida. Och det ser väl ut som det nu är Smeden Stalet Malva Johansson som är lite snabbare, kommer komma strax innan Amorillo Doll här när de alldeles strax kommer att gå i mål. Och så får vi då återkomma med de exakta tiderna i det här loppet.